Hej hej och välkomna till Swedish Linguist YouTube-kanal. Och det här är del 2 av intervjun jag gjorde med min bror om privatekonomi. Och om ni inte har sett del 1 än så följ länken här nere och titta på del 1 först. Och även här vill jag jättegärna tacka mina patrons som stödjer mig. Och jag är väldigt glad att jag får support av er. Och om du vill bli patron så kan du följa länken här nedanför. Och om du gillar videon får du jättegärna dela den, kommentera, likea och prenumerera på kanalen. Så här får ni del 2. Ja, och du var också duktig på att söka stipendium. Ja. För att du sökte i princip alla stipendier som fanns, verkade det som. Ja, jag... Du hade något system för att söka stipendier. Ja, en sak som jag tycker är kul att göra är att se hur mycket timpengen för en handling. Till exempel om jag söker ett stipendium så räknar jag ut att det är en viss chans att få det här stipendiet. Och då blir det också en viss belöning per timme som det tar för mig att söka stipendiet. Mm. Och då kunde jag motivera mig att göra det, medan många andra kanske tänker att nej, jag tror inte jag får det här stipendiet ändå. Och så orkar man inte söka det. Mm. Så det hjälpte mig. Så också jobbat lite på somrarna och jobbat lite på kvällar och så i restaurang. Och på Systembolaget. Ja. Jobbade du varje helg? Jag jobbar även veckodagar, men då studerar jag också bara halvtid. Jaha. Var det sista året? Ja. Okej, så sista året studerade du halvtid? Ja. Då jobbar jag ihop ganska mycket pengar som jag sen reste för. Ja. Så jag har inte bara sparat utan det är ju pengar. Nej, men jag menar, du sparade ju tillräckligt med pengar för att kunna göra flera olika resor. Och sen direkt efter studenten så åkte du till Sydamerika. Och hur länge var du där? Ett halvår. Så ett halvår i Sydamerika på pengar ihopsparade under studietiden. Ja. Det måste... Så det har jag ju tagit med mig lite nu till när jag börjat jobba. Nu sparar jag ju betydligt mer pengar. Inte nu när jag är på Bali, men den tiden jag var hemma i Sverige och jobbade. Och det hjälper ju att ha varit student innan. För då kan man ju komma ihåg den livsstilen och veta att man behöver inte alla de här sakerna som många köper. Så man kan hålla igen på de sakerna som är dyra och kanske inte ger dig så mycket egentligen. Och lägga pengar på de sakerna man tycker är viktiga. Och då finns det väldigt stort utrymme för sparande. Så jag sparar till exempel ungefär 40% av min inkomst. Och det är ju ett sätt att bygga en förmögenhet på. Spara pengar och investera. Men det som du gör är ju också ett sätt att bygga en förmögenhet på. Att man satsar på någonting man är passionerad för. Och det kanske inte ger så mycket direkt. Utan istället så kan det ge mycket senare om man står igenom. Eller det kan också vara en investering man gör om man köper ett hus. Så kanske man inte får så mycket i början, men sen när man säljer så, som du också gjorde innan. Ja, det var det jag gjorde. Du dubblade ju din investering. I princip. Ja. Så det jag köpte en lägenhet i 2013 och så sålde jag den 3 år senare. Ja. 3 år. Ja, det är sjukt. Okej, men har du några tips för folk som kanske har dåligt med pengar under studietiden och de kanske inte ens vill spara utan de kanske bara vill ha mer pengar att röra sig med? Ja, det var ju lite det jag pratade om innan, den här enkla matematiken, att
Antingen kan du öka det du får in, eller så kan du sänka det du får ut. Och att ha ett extra jobb hjälper ju väldigt mycket. Speciellt om du vill leva lite bättre. Och kanske spendera mer tid med kompisar ute på restauranger och så. Eller resa mer. Men det viktigaste är nog det som våran morfar har lärt mig. Jag vet vem har sagt det till dig också. Men han har ju inte så mycket inkomst. Men han spenderar ingenting heller. Så han är ju rik. Men man vill ju leva också. Ja. Man får ju välja sin nivå där. Men det du gjorde, du hade extrajobb, flera stycken olika extrajobb. Du sökte alla stipendier du kunde söka och du gjorde bra ifrån dig i skolan så att du kunde få de stipendierna också. Och du såg till att spendera pengar på, till exempel, du sa till exempel att du åt lunch i skolkafeterian för att det var bra pris. Ja. Ja. Och Men om man är ambitiös så kan man bokföra sin privatekonomi. Det har jag gjort under ett år på senare tid. Och då använder man, precis som man gör för ett företag, att man kollar alla sina utgifter och alla sina intäkter. Och då får man det väldigt tydligt vad som kostar pengar. Och då kan man fråga sig själv, är detta något jag vill ha? Eller kan jag skippa det? Finns det, om detta tjänar, är det värt så mycket som det kostar? Man måste inte göra det så avancerat heller. Du kan bara titta på ditt bankkonto under en månad och se vad är det egentligen som kostar pengar. Och också värdera det. Vill jag lägga så här mycket på det här? Eller kan jag göra något annat istället? Man kanske kan sitta i en park med sina vänner och dricka öl istället för att gå på en bar och dricka öl till exempel. Det kanske är lika trevligt. På sommaren i alla fall. Ja. Eller... På vintern blir det alltid svårare att ha kul utan att spendera pengar. Ja. Det blir mysiga hemmakvällar istället. Så som en sammanfattning, om du är student, hur sparar du pengar så att du kan åka ett halvår till Sydamerika direkt efter studenten? Var flitig, alltså duktig och sök stipendier. Skaffa extra jobb som du tycker är roliga, så att de inte stjäl din energi, men du får ändå in en inkomst. Och välj dina aktiviteter ut efter värdet på dem jämfört med vad de kostar, skulle jag säga. Bra tips. Och vi avslutar där. Ha det gött så länge. Hälsningar från Bali. Tja!